Vi tittar vidare på det här med stränghantering och det gör vi i 10.2 String escape. Kopierar det där och skapar en fil som vi kan hålla på och skriva lite saker i. Sådär. Jag tänkte vi skulle ta och testa lite grejer så vi tar väl och skapar oss en sträng S1. Och säger this is just a piece of text. Sådär, nu har vi gjort oss en liten sträng och vi kan använda console Write Line för att skriva ut den här strängen. Den borde dundra ut på skärmen ungefär sådär ja. Den stavar rätt också. Jag tänkte vi skulle ta och skriva ut en annan sträng. Och som ni hör på tonläget så är det något speciellt som händer nu. Det är något annorlunda här. Det gör oss i alla fall en sträng S2. Och det jag vill skriva ut är Double Quotes. Alltså den där. Eh, is important. And backslash. många J är det i backslash? En <laughs> backslash... two. Den strängen vill jag skriva ut. Tycker på enter. Alltså det blir någonting fel med färgmarkeringarna känner jag. Slut och... Nej. Nu kommer vi i en lustig liten sits här. Det finns många tecken på ett tangentbord och det finns fler bakom så att säga. De flesta av de här tecknena som till exempel D eller U eller någonting sånt där. De är bara tecken. De har ingen djupare mening i livet än så. De är tecken helt enkelt. Om vi tar det där tecknet, dubbelfnutten eller kaninöronen eller vad vi önskar att kalla dem för dagen. Det där är ju ett tecken men dessutom har det en innebörd. Den här kaninöronen är ett tecken som ser ut som en kaninöron eller dubbelfnuttar eller vad man vill kalla dem. De är ett tecken men dessutom betyder de någonting. De betyder att en sträng ska börja och sluta till exempel i det här fallet. För att ta bort den här speciella betydelsen av, en, av, en, av ett tecken så kan vi skriva en backslash före tecknet. När vi skriver en backslash före tecken så tar vi bort den här speciella betydelsen som ett tecken eventuellt kan ha. Kvar blir bara själva tecknet Lika harmlöst som ett T är, är nu det här tecknet. Vi använder backslashen för att ta bort den här speciella betydelsen av tecknet. Om vi vill skriva ut en backslash. Ja, vi har ju precis lärt oss att backslashen har en betydelse i ett språk. Den betyder någonting. Så om vi vill skriva ut en backslash då får vi helt enkelt ta bort den speciella betydelsen som backslash har. Och hur gör vi det? Ja, ni gissade rätt. Backslash. Vi använder backslashen för att ta bort den speciella betydelsen av nästkommande tecken. Och på det sättet gör vi att vi kan skriva ut en backslash genom att skriva backslash. Backslash helt enkelt. Vi kan väl ta och skriva ut strängen S2. Bara så att vi ser att det faktiskt händer någonting också. Jajamän, Där har vi då lyckats skriva ut en dubbelfnutt och vi har lyckats skriva ut en backslash också. Det finns flera tecken som har just en sån här speciell betydelse. Vi har backslash A till exempel eller backslash B och så vidare. Det finns även möjlighet att kunna få liksom en liten klocka att låta pling med hjälp av ett tecken. Det finns ett tecken som heter just... Nu ska vi se om det är A eller B. Jag blandar alltihopa. Då, Alarm Bell. Nej, jag tror det är backslash B. när Jag tänker efter som är det här tecknet som ger det här ljudet. pling ni vet. Vi tar och gör några nya strängar. Strängen S3 kan vi ta och göra. Och vad ska då S3 innehålla för någonting? Nu? Jo, det där är en annan sträng. Uh, this is a very long line of text uh, that should be on two lines. Det där är en väldigt lång text. Den borde vara på två rader, tycker jag. Om vi skriver ut den där. Då. Men före vi skriver ut den så vill jag göra att den här ska vara på två rader. Det finns ett specialtecken som heter backslash-N. Det backslash-N gör är ett radbryt i en text. Så om vi tar och tittar på vad som händer här så borde det hända det att vi skriver ut det där och sen skriver vi ut radbrytstecknet och sen skriver vi ut det där. Vi provar. Jajamensan! This is a very long line och så en ny rad of text that should be written on two lines. Jättebra! Så backslash-n kan vi använda för att eh, radbryta. Vi gör några stänger till. Vi gör strängen Anna, Bertil, Katrin och David. Så nu har vi några strängar till på vår lyra här. Lite felmarkerat. jag har skrivit tokigt någonstans eller? Kan vi se om vi går och kopierar det här? Ja, just det. Det var någonting fel. Jag såg att det var någonting som var fel. Sådär. Nu har vi då Anna. Jag vill skriva ut de här i en kolumn. Så jag vill skriva ut S4, S5 och så vidare. Nu tar jag och skriver ut femman, sexan och sjuan. Sådär. Jag vill skriva ut här men jag vill göra det här i tabellformat. Jag vill att det ska stå Anna och sen ska det stå i nästa kolumn eh, eh, några siffror. Vi alltså där så att det blir kanske åldrar eller någonting. Och sen så efter det så ska det finnas ett, eh, en bokstavskombination. Något sånt där. Nu eh, ska vi se om vi printar ut det här. Japp det där blev ju en jättefin tabell. Den är enkel att läsa speciellt om Katrin heter någonting jättelångt i efternamn då blir det väldigt svårt att läsa den här. Som tur är finns det tecken som heter backslash T. Backslash T är ett tecken som helt enkelt infogar en tab i det här. Så om vi lägger till lite backslash T före de här så ska vi nog se till att få det här lite mer tabellartat utskrivet. Så där Anna, Bertil, Katrin och David och 65 och 54 och så vidare. Alla de här är ju i trevliga kolumner nu så på nu så kan vi då lätt läsa att det här är kolumndata på något sätt. Och allt detta på grund av att vi har lagt till specialtecknet backslash T. Som helt enkelt ger mig en en, en tab i det hela. Så på det sättet så kan vi då enkelt göra lite tabelligare data genom att införa en backslash-t som då ger oss en tab och vi kan använda backslash-n för att infoga en radbryt där vi nu önskar i texten. Gud vad mycket kul man kan ha med strängar.